Valfrid Markusson, skivsamlare. Ja. Känner du till honom? Ja då, ja då. Det var ju när han levde. Han har ju gått bort för länge, länge sedan. Han bodde i Fågelsta, så det. Jaha. Och där var jag ibland och spelade in lite. Han hade mycket gamla skivor, stenkakor och sådär. Som jag var nere och spelade in. På kassett. Mm. Och så var det lite framträdande där nere. Han hade lite föreställningar i Fågelsta på bygdegård eller vad det var för någonting. Mm. Och ja, så var det, så gjorde jag den där låten då, kallade den för Fågelsta minnen, för att jag hade varit där så många gånger. Jaha. Det kan ha varit på 60-talet. Mm. Mm. Kan ha varit. Ja. Ja, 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 visst, visst. Mycket bra. Okej. Okay. Det var gott att höra då. De spelar alltid bra.